Aftonbladet TV. Och en man har hittats död i en bostad i Östersund. Detta ska ha skett vid klockan 3-tiden nu på eftermiddagen. Och med oss på telefon så har vi Maria Jakobsson vid polisen. Maria, vad kan du berätta om den här händelsen? Ja, det är alltså en man i 70-årsåldern som har påträffats död i en bostad i centrala delen av Östersund. Och just nu så rubricerar ni det som mord, alternativt dråp. Varför gör ni detta? Ja, det beror på att det finns en del oklarheter kring dödsfallet. Vilket gör att vi då rubricerar det som mord, alternativt dråp. Vad vet ni om den här mannen? Ja, det är inga detaljer som jag kan gå in på just nu. Hur ser ert arbete ut på platsen? Ja, vi har spärrat av platsen och det pågår en teknisk undersökning av brottsplatsen. Då tackar vi Maria Jakobsson vid Östersundspolisen för vi håller på att sända här om ett misstänkt mord i Östersund. En man i 70-årsåldern har hittats död i en bostad. Polisen kan inte utesluta att det rör sig om mord och man har också därför inlett en förundersökning om mord alternativt dråp. Det här ska ha hänt. Man ska ha hittat honom ungefär vid klockan 3-tiden nu på eftermiddagen och man har spärrat av platsen för teknisk undersökning. Vi kommer fortsätta att hålla dig uppdaterad om den här händelsen. Du hittar som vanligt alla de senaste nyheterna på aftonbladet.se. Jag tackar dig för att du har tittat och säger på återseende.